tandpetare, härligt. Vill du ha? Nej, det är bra. Mm, min smak. Fräscht. Du är ganska petig med dina tänder, va? Jag är inget kontrollfreak om det är det du menar. Okej. Okay. Måste bara stoppa syratacken en tid. Syratacken, va? Ja, så han känner sig fräsch i hunden. Ska vi till notan? Ja, jag ska kolla en grej här. Vad kul det var förresten. Jag ser om det.